Spelet Pac-Man från 1980 är ett labyrintspel där man är jagad av spöken. Spökena går inte omkring på måfå. Olika spöken använder olika strategier för att hitta Pac-Man. Ett av dessa använder sig av Pac-Mans luktspår. Det här programmet består av en värld som är 80x60 enheter stor, alltså mycket större än riktiga Pac-Mans värld. Vi har ingen labyrint utan bara några utslumpade hinder som visas i grön färg. Den gula pricken är Pac-Man. Varje gång Pac-Man tar ett steg på spelplanen placerar jag ut värdet 400 under honom. Innan dess räknar jag ner eventuella tidigare värden. Alltså, när Pac-Man flyttar sig ett steg åt sidan får den ruta han hamnar på värdet 400 och den han nyss lämnar värdet 399. Han lämnar alltså ett spår efter sig. Spökena i mitt lilla program vandrar planlöst omkring till dess att de råkar hitta ett spår av Pac-Man. Då väljer de att svänga av mot högre tal så att de följer efter Pac-Man. Om Pac-Man korsar sin egen väg så väljer spöket följaktligen den kortaste vägen eftersom det är där det högsta värdet finns. Här presenterar jag inte Pac-Mans luktspår med siffror utan med blå färg och skruvar upp farten lite. För varje gång ett spöke lyckas fånga Pac-Man slumpar jag ut spöket på nytt på spelplanen och fortsätter spelet. Notera hur spökena alltid ser ut att göra ett klokare val än Pac-Man. Men det är baserat på lukt, inte syn. Lite som myror som följer en myrstig.